Hej allihopa, Captain Maffert här, episod 22.3 av Selma Saga. De kommer tillbaka efter att ha gått igenom snön och kommer tillbaka till byn där de här gamlingarna bor. De går in och de hör musik och sen säger de: tack vare er Selma har vi fått en ny tomte i tronen. Och vi har alla gjort den här resan också. Och sen så berättar de att de själva är väldigt gamla. Och de här två gamlingarna som de mötte i början är väldigt yngst utav gruppen. För att alla andra är väldigt gamla. Och den första som dansar med en krona utav blommor eller utav växter runt omkring sig, Han är 40 000 år gammal. Beräknad i deras ålder. Och de bara: åh, va? Hur är det möjligt? Men det är för att förlåt. Det är för att de säger att de lever länge på grund av den här källan de lever närheten av. Vilket jag tror är evighetens, eller ungdomens källa. Jag chansar på det, kom an. Jag chansar på det i alla fall. Men, de säger att de har levt länge. Men också att den här killen var 40 000 år sedan har levt här. Alltså han är äldst utav alla dem. Med den dansande gröna kronan runt huvudet. Och han var, lite sorgligt nog var han ett övergivet barn utan föräldrar. Men han blev omhändertagen av de andra som senare kom dit. Eller av vättarna och de andra som var där. Och blev omhändertagen och blev den första. Den här killen, eller den här personen, blev den första vaktaren av tomten. Av den första tomten som kom från 1800 eller någonting sånt där. Av den första tomten som kom i tomtens rike. För att bli tomte förstås. Och de säger att Efraim, de säger att också, ja, de sa också att Efraim, det var intressant att han blev tomte. För att han, de tyckte att han inte skulle kunna blivit en tomte. Eller liksom, de tyckte att det var förvånansvärt att han blev en tomte ungefär. Och sen därefter så blev de jättegoda med kakor. Och Rupert gillar definitivt kakorna. Och sen säger de att ni kan stanna här för evigt om ni vill. Men då går Selma tillbaka till sitt rum och då kommer Rupert tillbaka med henne att fråga: ska du inte stanna här Selma? Jag har ingenting någonstans att gå till, säger Rupert. Men då säger hon: det inte, tänker du på det där gamla huset igen, säger också Rupert. Men det är inte bara det, säger Selma, utan att det är min familj, det är min mamma, det är min pappa, det är min farbror Otto och sånt. Det är inte huset, utan det är de som är i huset, säger hon. Ja, typ. Och då förstår Rupert på sitt sätt. Och sen berättar Rupert att pappa kallade honom alltid en dumklant. Inte värdig. Ja, massa dåliga saker ish. Även om han är hans arvinge. Ge honom inte pappan av årets pascha till exempel. Inte bra idé. Men poängen är att han berättar och Selma säger det motsatta. Att du är inte dålig, du är inte dum, du är smart. Du är begåvad i ditt sätt. Och ger honom en glädje på sitt sätt. Och blir honom positivt. Och sen så går de tillbaka. Medan det händer så kommer vi till fabrikören. Till fabrikörens sida. Där han skickar in massa... vad heter de? Astronomer? Ja. Massa väldigt betydelsefulla och rika människor på den här tiden. Skickar in dem och säger: nu ska jag visa er alla mina damer och herrar. Om den hjälten som kom ut genom havet och genom havet eller... Och då referenserar han till duvan som kom dit. Från Nordenstjärna tidigare i andra avsnittet. Men vi vet att Nordenstjärna dog så... Men han säger: här är den riktiga hjälten. Och då visar de duvan och sen så visar de: är det verkligen Nordenstjärna, säger en av de rika personerna. Men sen så säger han: det här är sigillet av Nordenstjärna. Och då säger de: ja, det är hon. Det här är en sigill. Det är Nordenstjärnas sigill. Och sen så säger han det som står i brevet. Vilket är ett jäkla litet brev. Det är så här litet brev. Herregud. Det är så litet brev och han måste läsa med en monokel. Så här liten grej. Så typ. Ja. Han läser det och det står: det finns ingen tomtes rike, men det finns massa vättingar och det finns massa gravar. Men det finns massa skatter. Undertecknat Nordenstjärne. Nordenstjärne. Ja. Och då säger han: kom nu mina herrar och damer. Nu ska jag visa er planerna för min idé om min nord. Om min nordiska nöjespark. Och då drar han fram ett stort plakat. Med massa
Tomtes nöjesfälts idéer för sin nya nöjespark. Som man ska göra på tomtens rike. Det är vad han tänker. Men det är det inte kommer hända. Typ. Men så visar han att vi ska kunna ha massa shops. Och att människor kan sitta på tomtens tron hur de vill. Och att de ska kunna se inburade små vättingar. Som små husdjur. Eller små... som typ små, inte husdjur utan som... som sodjur. Som sodjur. Vilket är ganska taskigt. Väldigt taskigt. För att de kan också prata. Så det är inte så värst snällt. Men han vet inte hur man ser dem. Så han kommer bli strykt på den frågan. Men det var en väldigt fin plakage över hans idé. Och alla börjar stå och betta om. Ge mig 500. Ge mig 2000. Ge mig 3000. Ge mig 4000. Jag bettar här. Jag bettar där. Och sen så kommer en kvinna och säger. Jag måste prata med dig fabrikör. Och då säger han. Tystnad. Tystnad. Och då säger han. Här kommer de här hjältarna från expeditionen. Och då säger han. Klappa allihopa. Kom igen. Och de bara, okej, vi är rika men vi måste lyssna på det, come on. Jesus. Är det så jag tänker om en av de rika skulle ha sagt, liksom, jag skulle kunna ha bättre saker för mig. Ah, ja. Men i alla fall, så säger han, klappa för våra hjältar som kom tillbaka i zeppelinaren. Och så kommer de här hjältarna. Men det visar sig vara Rupert och Selma. Och då säger de, vart är Nordenstjärne? Och de säger, Nordenstjärne blev galen av vintergalning. Blev galen och störtade med zeppelinaren. Det hittar Selma och Rupert på. Helt enkelt. De hittar på det helt enkelt. Men. De säger att de blir galen. Och de säger att Trippelhatt var galen. Och ledde henne upp i bergen dumt. Och då säger de liksom. Ja, hon är inte här. Hon blev frusen av galenskap och störtade. Vi överlevde som tur var. Vi tog oss hit med en fiskarbåt. Som en fiskare tog oss hit med. Och sen säger hon, ja, expeditionen gick fel. Det finns ingen tomtens rike, det är bara en saga. Och då säger de andra, vad har du gjort? Har du hittat på det här nu, va? Vi sticker därifrån, vi orkar inte med det här. Fy på dig, fabrikören, fy på dig, fy, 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 usch! Och de är ju självklart lite arga för att här fabrikören utsatte ju två barn. Och här från Trippelhatt utsatte ju två barn för att dö utanför glaciären. I typ många, många mil bort ifrån Sverige helt enkelt. Inte så värst bra. Många borta mil av Sverige helt enkelt. Men alla bara, usch, usch, bort med dig. Och bara sticka därifrån. Och då säger han till, då säger fabrikören till sin son. Rupert, vad har du gjort? Och då säger han, din värdelösa jäkel, din värdelösa. Men då säger Rupert emot honom, jag vill inte ha ditt arv. Och då bara, va? Och då bara, jag tänker konkurrera mot dig. Då säger jag bara, va? Konkurrera mot mig? Va? Han blir helt chockad, helt enkelt. Men också att han blir arg. Jag skulle göra en kar utav dig, Rupert. Men också han säger, ja men om inte jag vill ha ditt arv då? Vem bryr sig? Jag vill inte ha ditt arv. Jag vill göra mitt eget fabrik. Min egen leksaksfabrik emot dig. Och det är då vi ser karaktärsutveckling med Rupert. Och nedutveckling med fadern. För att i episod 2 eller 3 så får vi reda på att Rupert när han tjatade med den lilla gröna traktorn. Han vet vad som är populärt för barn. På ett ungefär. Han börjar få känslan av att han ska kunna driva ett leksaksfabrik lite bättre. Det kommer ta viss tid för han är ganska ung fortfarande. Men om han är lärd från sin pappa fabrikören så är det samma sak. Och han säger, nej far, nu ska jag ta över leksaksfabrik, det är slut. Och senare därefter så blir ju Selma lite glad, pussar honom och hon sticker iväg hem. Och pappan blir bara, konkurrent! Så han säger bara liksom, jag ska bli konkurrent emot dig, bara vakta dig du. Akta dig du typ. Ja. Utmanar sin pappa, har fått nog helt enkelt. Har fått nog med att, ja du är värdelös och allting. Har fått nog med allt tjabbel av det där. Så han säger, jag ska bli konkurrent. Han bara, konkurrent! Nej! Han bara, i min åsikt skulle jag tro att han får en... svimattack. Farsan alltså. Jag tror det. Rupert farsa. Jag tror att han får en svimattack eller någonting. Men sen så får han en kyss av Selma. Sen sticker hon iväg. Och hon går hem. Och det sista vi ser utav avsnittet. Är att hon kollar på sitt fina lilla lagårdshem. Precis som hon lämnade det. Ut i natten. Och avsnittet slutar med att hon kollar på huset. En sista minut. Tack för mig och adjö.